Jag heter Annika Tapper och jobbar som boendestödjare. Och med de kunskaper och erfarenheter jag har så vet jag hur verkligheten ser ut. Och det kommer jag ha nytta av i det politiska arbetet. Då Konsensus är ett parti som inte lutar åt vare sig vänster eller höger utan engagerar sig för Vadstena kommun och dess invånare, så är det någonting som tilltalar mig. Därför har jag valt att ansluta mig till Konsensus.